letade på imperiets nya. Vi sa vi skulle bli så mycket bättre än dem, och tryckte i oss ännu mer att kolla oron. Och sen körde vi dem alla på rocken, de blodigaste scenerna i motorsågfasaken. Och när vi gick ut var det alltid snö, i alla fall den gången som man stod i kö. Med falska lägg som ingen godtog, det funkar bara om man gick på Kina Crew. Och där kollar man menyn efter billig efter shit, friterade bananer och sen fyra hela vis. Vad gjorde man inte för att spara, så vi kutade därifrån utan att betala. 80-talet, 80-talet, vad kunde gå snett, vad kunde gå galet, när Reagan löste tvisterna och Europe blod på listorna. 87, 87, var tar vägen nu? 87, 87, var tar vägen nu? 87, 87, var tar vägen nu? 87, 87, var tar vägen, var tar vägen? Vi gick på en klubb som låg på en plå, med väggar i svart och barn i krom. Där träffade vi Tom och Jarka som rådade upp. Säng på Hotel Malmö. 80-talet är ljuva som ett majakord på en DX7.